Hejsan hoppsan goda vänner, Frödings föda här igen. Nu är det 2017, det är ett nytt år och då innebär det att nya glassar från GB trillar ut i butikerna. Och så har skett även i år. Det har kommit en radda nya glassar som jag ska beta av här i några avsnitt. Och vi börjar med Dime Licorice, alltså Dime med lakris. Det är vanlig Dime-glass, fast den är, istället för vanilj så är det lakritsglass. Ja, lakritsglassen var helt okej. Hade gärna fått varit lite mer tydlig lakritssmak. Nu försvinner den lite grann bakom chokladen och dimekulorna. Men den var helt okej. Hade gärna fått vara någon lite sån här typ lakritssås eller något där i, alltså som ja, sätter lite på det hela. Men annars trevlig glass. Gillar man Dime och lakrits så ska man inte tveka. Kör på, den får betyg tumme upp. Så spring och köp den här nu. Nästa avsnitt ska jag också göra en av de nya GB-glassarna. Så missa inte det. Prenumerera så du inte missar något. Hej!